Ja, jag heter då Thomas och är masterstudent i Animal Science. Och vi håller just nu på att tillsätta koldioxid via de här slangarna så att vi kan garantera en syrefri miljö. Och det gör vi för att vi ska tillsätta bombvätska i de här flaskorna. I flaskorna har vi redan tillsatt ett ensilageprov. Och tanken med det här är att vi ska kunna få fram gasproduktion över tid. Det mäter vi med det här instrumentet. Och så ska vi kunna relatera det till smältbarhet över tid. Nu har vi tillsatt här då vår gasning. Så nu gasar vi alla flaskor med koldioxid för att garantera en syrefri miljö. Någorlunda i alla fall. Så nästa steg är nu att tillsätta bombvätska till vår buffert. Och när jag blandar bombvätskan i här, då kommer vi tillsätta den här i flaskorna. Och sen förseglar vi allting och så får det fermentera i 96 timmar. Så nu ska vi gå och filtrera bombvätskan. Ja. Så nu kommer bombvätskan här i termos från Lövstan. Det första vi gör är då att växla här. Som du ser är det lite gasproduktion redan av bombvätskan. Så det här är då bombinnehåll från MGO som man har utfordrat på bara på underhållsbehov. En standardiserad foderstav. Och det gör man då för att man vill ha samma bombinnehåll varje gång. Nu håller jag alltså på här och filtrera. Det är ett helt vanligt filter. Och vi gasar med koldioxid samtidigt för att inte skada bombfloran av syret i miljön. Vid bomben är det någorlunda syrefritt. Det håller alltså gör nu att han tillsätter den till vår uppvärmda buffert. Det är väldigt viktigt att bombvätskan har rätt temperatur, annars skadar man den då. Eftersom vi nu öppnade flaskan så har vi släppt in syre igen. Så då tillsätter vi koldioxid än en gång till den färdiga blandningen för att säkerställa att vi har en någorlunda syrefri miljö. De ensilagekorer vi har nu här, de har vi tillsatt olika enzymer till. Och det vi vill göra är att förhoppningsvis öka smältbarheten med hjälp av enzymerna. Jag kan tyvärr inte gå in på vilka enzymer det är, men det är på projektet. This is very primitive now. Is that a thing with you? I will shout. Tanken från början var att vi skulle pumpa över den här vätskan, men det funkar inte för det är så mycket partiklar i bombvätskan. Så det, vi satte stopp i pumpen här i bilen. Så därför gör vi nu det här lite mer primitiva motoren. Om ni tycker att det ser ut som mycket slangar nu så får ni se när allting är uppkopplat. Mardröm. Nu har vi har fyllt i bombvätska och buffert till våra prover som redan var i flaskorna. Så det sista steget är att gasa allting en stund för att säkerställa att vi har en syrefri miljö. Men det är också för att blanda runt allting så att vi har en homogen blandning. Och när det här nu har gått en specifik tid, då kommer vi att ansluta själva gasmätningsutrustningen. Nu har vi stängt av koldioxiden. Nu ser vi till att allting är stängt på varje flaska och sen ansluter vi en slang som då ska samla upp all gas som bildas under fermentering av våra ensilageprov. Ja, nu kan man ju fråga sig varför vi inte anslöt de här gasuppsamlingsslangarna på en gång. Anledningen till det är att när vi gasar med koldioxid så bildas det ganska högt övertryck i flaskorna. Så skulle det gå över i analysutrustningen så förstör vi den. Den ska egentligen bara mäta väldigt små flöden av gas. Nu när vi har anslutit alla gasuppsamlingsslangar så ska vi starta själva inspelningsutrustningen. Så då ansluter vi den här till utrustningen. Sådär. Och så går vi in här i styrcentralen kanske man kan kalla det. Så trycker man helt enkelt bara på play här. På den här bilden kan vi nu se två diagram. Och det översta det kommer att visa gasproduktion, total gasproduktion i det här. Och det nedersta det kommer att visa gasflödet i realtid. Så förhoppningsvis inom några timmar så kommer vi att kunna se några
data här som vi kan analysera. Vi kommer att köra nu i 96 timmar. Sen laddar vi ner datan. Vi stänger av allting. Och vi gör också en slutkontroll där vi analyserar pH-värdet i varje flaska. Och det gör vi för att se att fermenteringen har skett på ett vettigt sätt. Så att vi inte har några avvikande pH-värden. Sen tar vi det som är kvar i flaskorna och vi kommer att göra ungefär samma sak som man gör i OS. Man filtrerar ut det som finns kvar, så jämför med det, med vad vi satt i. Då får vi ett värde på slutlig smältbarhet. Och tanken är att kunna använda det för att kalibrera våra gaskurvor och då säga smältbarhet över tid. Så här har vi nu laddat ner datan efter 96 timmar. Och som jag sa tidigare så får vi då vi får total gasproduktion och vi får gasflöde över tid. Om vi börjar med att titta på den totala gasproduktionen, och det här är då 96 timmar som jag sa tidigare, då ser vi att i början händer det inte så mycket, men sen är det några av de här silorna som drar iväg ganska mycket medan några går lite långsammare. Och det här beror ju då på att det är olika smältbarhet på fodren. Om vi senare tittar på gasflödet, då kan vi se mer exakt vad som händer. Och då ser vi att i början är det en väldigt kraftig gasproduktion här. Sen dalar det ner lite grann och så händer det inte så mycket. Och det man generellt kan säga att man vill ha, det är ju en väldigt snabb gasproduktion i början. För det innebär att fodret har brytits ner, att en stor del av fodret bryts ner väldigt tidigt. Och det är en fördel för kon. För då kan hon tillgodogöra sig näringen snabbare och effektivare. Syftet med de här kurvorna det är att man i slutändan ska kunna relatera gasproduktionen, alltså när under tid som fodret smälts i bomben, relatera det till den totala smältbarheten och då på något sätt få en idé om vilken enzymbehandling som var effektivast. Och i det här fallet då skulle jag ju titta på de här topparna som är de här fodren som har väldigt snabba och höga toppar. För det betyder att mycket av fodret har brytits ner väldigt tidigt. Och det är precis det vi vill. Medan de här som har väldigt långsamt gasflöde, som tar lång tid på sig här. Behandlingarna kanske man inte ska välja. För det har inte gett någon positiv effekt helt enkelt. Och då kan man ju fundera också, vad är det för gas vi mäter egentligen? Jo, det är nämligen så att i kons vom, när fodret bryts ner, så bildas det gas som biprodukter. Det är det vi kallar för växthusgaser egentligen. Det är metan, det är koldioxid och så vidare. Och man har kunnat läsa under lång tid i media att kornas pruttar bidrar till klimatpåverkan. Men det är faktiskt så att eftersom vommen ligger väldigt nära munnen så rapar korna. Det är inte så att de pruttar som man har skrivit i media väldigt mycket. En väldigt viktig korrigering i frågan tycker jag. Det var nog allt jag hade att säga om detta. Tack!